Här kommer du att lära dig hur du får en bokstav att studsa. En bokstav kan studsa för att till exempel representera en sport, hur ett djur rör sig eller en persons glada personlighet. Börja med att lägga till en ny sprite till projektet. Bläddra igenom listan med tillgängliga spritar tills du hittar bokstaven du söker. Klicka på spriten för att lägga till den till projektet. I det här exemplet används bokstaven A, men du kommer att lägga till en sprite för namnet du ska animera. Under fliken Kod väljer du menyn Rörelse. Klicka på Håll ned och dra ut ett Ändra Y med block. Ändra värdet i blocket till 20. Klicka på blocket och se vad som händer. Spriten rör sig uppåt, men för att den ska studsa måste den även röra sig nedåt. För att flytta spriten nedåt drar du ut ett till Ändra Y med block och ändrar värdet till minus 20. Anslut inte de båda blocken. Klicka på blocket. Spriten rör sig neråt. Få nu spriten att röra sig uppåt och nedåt, om och om igen, så att den studsar. Anslut de båda Ändra Y med blocken. Och klicka sedan på menyn Kontroll. Dra ut ett repetera-block och placera det runt de båda Ändra Y med blocken. Klicka på blockstapeln. Det kan verka som spriten inte rör sig, men den rör sig faktiskt så snabbt att du inte ser det. För att fixa det klickar du på menyn Kontroll och drar ut ett Vänta-block. Placera det i Repetera-blocket ovanför Ändra Y med blocken. Dra ut ett till Vänta-block och placera det mellan de båda Ändra Y med blocken. Klicka på blockstapeln. Spriten studsar, men för långsamt. Ändra värdena i väntablocken till ett lägre värde, till exempel 0,1. Klicka på blockstapeln igen. Det var bättre. Få sedan spriten att spela upp ett ljud när den studsar. Klicka på fliken Ljud. Klicka sedan för att lägga till ett ljud. Hitta ett ljud du gillar i Scratch-biblioteket. Välj ett ljud du vill lägga till i projektet och klicka på det. När du valt ett ljud återgår du till fliken Kod. Väljer menyn Ljud. Drar ut ett Starta ljud-block och placerar det i din blockstapel under det första väntablocket. Ändra rullgardinsmenyn till det ljud du la till. Klicka på blockstapeln. Spriten studsar och spelar upp ljudet. För att köra den här koden när man klickar på spriten väljer du menyn Händelser och drar ut den när denna sprite klickas på Händelse. Sätt fast den längst upp på blockstapeln. Klicka på spriten. Spriten studsar och spelar upp ljudet när man klickar på den. Nu kan någon använda koden du skapade genom att bara klicka på bokstaven i ditt namn. Nu är det din tur. Lägg till en ny sprite till projektet. Lägg till ett Ändra Y med block. Lägg till ytterligare ett Ändra Y med block och ändra till ett negativt värde. Lägg till ett Repetera-block. Lägg till två Vänta-block. Lägg till ett ljud till projektet. Lägg till ett Starta ljud-block och välj ditt nya ljud i menyn. Lägg till en När denna sprite klickas på Händelse. Gå tillbaka till den här sidan när du har slutfört dessa steg och välj en annan video.